blåste. Han var på väg för att ta ett uppgör med fortiden si. Han var på väg för att möta älgarna. I hela sin tid hade han skjutit på älg och bomma. Nå var det slut. Han hade köpt sig kikkert. Stinn av självtillit satt han sig på post och väntade. Han fejs, rulla en röjk och drog halve cigaretten ner i magen i ett drag. Han hosta nog bort i väggarna, men han brydde sig inte om det. Han hade hosta för. Plutselig knackte i en kvist. Där stod han, älgen. Mannen ensa inte så mycket som en nerve. Ja, inte ett hårstrå förandra sig på huvudet hans. Bortsett från på den ena sidan, det blåste nämligen från väst. Han heva börsa, drog av sikringa och sikta. Auge i sikte var halobent, det andra var igen. Fingaren la sig runt avtryckaren. Han befölte stålet i avtryckaren och han likte det. Ett lite brutalt glis kom till syne i mannens ansikt. Så trak han av. Och bomma.